Hejsan och välkommen till chokladprovning med Anders, avsnitt 91. Det är den 16 maj 2011. Och idag tänkte jag var i Stockholm förra torsdagen och gick in på centralstationen där Karls konditori, chokladbutik, te, kaffe och så. Och där köpte jag 3 stycken små chokladmynt. Jag tänkte jag skulle prova dem. Grants House of Chocolate. Ghana 85%, Ecuador, det står inte hur många procent, jag har inte hittat det på nätet heller hur många procent choklad är den. Och Santo Domingo, 71%. Så jag tänkte jag skulle prova dem idag. De här kostar typ en 5 styck ungefär. Små chokladbitar. Så kan man ju också hitta choklad och prova som man aldrig ätit förut. Runt, räfflat mynt. Gråsvart till färgen. Ja. Gråsvart, nästan lite blåskimmer faktiskt. Vi tar och luktar på den. Här var det torr choklad. Torr choklad. Alla trälåda. Trädam. Mörk choklad. Lite av någon typ av citrusfrukt av något slag. Gul eller grön känns doften så att säga. Ja, vi tar och smakar på den. Oj, stenhårt. Bra. Hård choklad, 71% kakao. Om den är hård, då är det bra tecken. Direkt en ganska besk smak, nästan lite kaffesubbsmak på en gång. Bam. Följt av lite mera lite sötare nötsmak. Ytterligare en smak, en liten nästan alkoholhetta. Lite kaffe, lite alkohol, lite nöt, mörk choklad, självklart. Eftersmaken lite smörig, det blir lite, nästan lite som vispgrädde. I smaken på munnen, men det är inte gräddigt inuti munnen för det är torrt, men det var som vispgrädde på slutet. Rätt så okej choklad. Jag får en 6 av mig, inga problem. Nästan en 7, men jag 6 räcker, säger vi. Om betyg kan räcka. Vi tar Ecuador. Det stod ingen kakao på den, så det är liksom svårt att veta. Den här ser betydligt ljusare ut. Jämförelsevis. Mera rödbrun också. Lite ljusare. Skulle kunna skvallra om att det är lägre kakaohalt, men skulle också kunna skvallra om att det är en annan typ av böna. Det är Santo Domingo, det är västindisk ö och här är det Ecuador, det är fastlandet. Ja, jag vet inte. Vi tar och luktar på den här. Inte alls lika torrt trä, mörkt choklad, utan här är faktiskt lite karamelldoft, lite, även lite fruktdoft här. Lite sötare också. Nästan lite nejlika faktiskt. Ja, vi tar och smakar. Den var lite lättare att bita av. Mycket sötare initialt. Alltså rörsockersöt faktiskt. Jag tycker det här skvallrar om att det är en lägre kakaohalt än de 71 som jag nyss provade. Jag kan tänka mig att den här ligger kring 50.
50-55 om jag skulle gissa. Jag ska leta på nätet se om jag kan hitta det. Men... väldigt söt. Nästan lite, lite mandarinsmak, men det är väldigt mycket socker trots allt. Väldigt mycket socker. Sen händer det inte så mycket. Det är lite ljus chokladsmak, lite mandarin och sen socker. Men ändå torr. Inte alls så det är fet som en del choklad kan vara. Nej. Men det var inte lika komplex som den förra. Så den här får bara en femma, men det var helt okej. Chokladbit passar säkert alldeles utmärkt till någon typ av lite sötare dryck för att komplettera det söta i den. Varför inte ta en ale? Mörk porter kanske. Lite sötare. Vi avslutar med Grands Ghana. 85% på den. Jag kan visa att vi har en svart choklad. Det har vi. Den går rödsvart faktiskt. Om vi jämför med den här röda här som jag har så. Rödsvart färg. Lite gråaktig också. Alltså mattsvart och rödsvart. Vi tar och luktar på den. Den luktar heller inte så mycket kaffe eller mörk choklad, utan den luktar mera lite krusbär. Ja, lite träspån i och för sig, men... någon typ av... fruktig eller bärig. Förutom krusbärna där. Det liksom hittar inte doftminnet där. Vi tar och provar. En helt annan smak än förra. En dov, mycket dov, lite bäsk, chokladsmak. Nästan lite risen kola. Finns lite kaffe där också. Det är nog en perfekt bit i en kopp kaffe eller varför inte till ett rött te eller någonting sånt. Om den lilla fruktdoften finns ingenting i smaken. Det är mera faktiskt här skulle jag vilja ha mörkrostat kaffe, mörkrostade mandlar och lite kola. Också torr. Mycket torrare. Men den känns välgjord ändå. Jag gillar smaken. Så jag ger den här en 7. Det var väldigt lite olje och lite sådär såpig, tvålig som 85% choklad kan bli. Nej, den var bra. Jag ger den 7. Så av Grands 3 inköpta på Karls kaffe och tebutik på Centralstation i Stockholm så var det den med högst kaka allt som jag tyckte var bäst. Ni kan göra samma sak. Gå in i en butik och köp en liten chokladbit och så testar ni och sen så säger ni vad ni tycker till er själva eller till era vänner. Det är bara att testa på. Det finns miljoner mer choklader att prova. Hej då!